Kristina Linde har på 17 år skapat och utvecklat Lexington till ett livsstilsvarumärke välkänt i Norden, USA och i Kina. Konceptet är konsekvent genomfört och därför tydligt. Med bäddlinne av fin kvalitet blir vardagen gladare och lite lyxig eftersom en tredjedel av en människa tillbringar en tredjedel av sin livstid i sängen. Lexington omsätter idag 240 miljoner ungefär, bara knappt 50% i Sverige. Totalt i världen finns 21 egna butiker och över 900 återförsäljare. Det är såklart fantastiskt roligt att få den här medaljen. Det är ju ett erkännande för att man har gjort någonting som kanske märks och syns. Och i vardagen så tänker man inte så mycket på sådana saker. Så det blir lite liksom guldkant kan man ju säga på tillvaron. Jag tycker att man ska utgå ifrån någonting som man är intresserad av. Jag tror inte riktigt på det där att just vilja bara starta företag. Du måste ha en idé eller någonting som du verkligen är engagerad och tror att du kan utveckla på något sätt. Då kommer resten av sig själv vartefter. Jag ser positivt på framtiden. Jag ser framtiden på lång sikt också. Vi vill bygga ett internationellt varumärke som varar länge. Och det tror jag vi ska lyckas med. En applåd för medaljörerna.